Kom till Spider-Man Episode 2. Spider-Man Episode 2. Och Spider-Man och Mary Jane ska träffas. Spider-Man har inte gjort det där på länge, så han ska göra det nu. Be lycka till åt Spider-Man. Jag är så spänd. Det här kommer bli roligt. Tänk att jag tar med. Jag vet, en gång jag ska ringa Liz och min andra tjej sen de ska träffas. Det är de värsta tjejbråket. Men Liz, hon är en bra tjej. Hon gillar mig, jag gillar henne. Oj. Vilka slagningar. Det är inte nytt att Spider-Man tar en bil. Han ska ju till flickvännen. Han måste vara lite fin för hennes skull. Ja, Spider-Man är också fin. Idag har jag med mig och jag ska göra Spider-Man Black Suit också. Jag vet inte när Episode 1 kommer komma ut, men jag är rätt säker på att det kommer komma ut ganska snart. Wow, tjenis. My baby, you're beautiful to die. Jag hoppas ni kan höra, för det här kommer bli rar. I'm so horny. What's wrong with me? Just no music. Well, that's an interesting idea. Jag får in det där. Det här kommer bli bäst. Ingen musik, tack. Musiken stör mig. Det gör så att jag kör dåligt, för Spider-Man gillar någon. Förlåt Liz. Jag glömde att jag körde med Liz. I'm not even sure it's fair to the rest of the male race. Alright. You're on. You're too sexy, my girl. Too sexy. You are so sexy. So sexy. So beautiful. And sexy girl. You're sexy girl. I like sexy girl. Rawr. Remember the date, because you're about to get the best ride. Och Spider-Man One way of looking at things. vill... Förlåt Liz. Hon kommer snart göra slut med mig. Jag ska göra slut med en tjej. Nicky ska jag göra slut med. Hon är fan vad heter det? Bitch. Liz är min riktiga tjej. Hon är ingen bitch. Liz är nej. Nicky är bitch. Vänta. Liz. Förlåt. Det här är trevligt. Your girlfriend left already, or you'll have to join in too. Nu är vi här. All right, let's get it on. Oh my fucking god. Too sexy. Too sexy girl. Sexy girl. Lucky boy. Make it count, baby. Oh. Där hade jag lite roligt. Ni fattar vad jag gjorde, va? Ni fattar, va? Jag gjorde det.
Nu är det Spider-dags, det är äntligen kväll. Det är dags att Spiderman jagar skurkar. Han hoppar från tak till tak, tar sin fallskärm och springer från tak till tak. Och hoppar och hoppar. Han hoppar från tak till tak. Det är Spiderman och han har aldrig ont. Han har aldrig ont. Och kolla, han går i luften. Han kan till och med gå i luften. Och ramla. Men där ser min snutta ut. Va? Vad sa han? Oj. Ser ni den här bilden? Ni måste se att ni ser den här bilden. Den är naken. My girl is... synd att ni inte kan se bilden. Verkligen synd för er. My girl, this is my girl. Nu ska jag fortsätta jaga skurkar. Det finns brownigas här. Du är en browniga. Nej, du är en skurk väl. Du är en tjockis. Nej, du är en skurk. Spiderman-dags. Du är den tjockaste magen. Spiderman tog hand om honom, gott folk. Ni behöver inte bli oroliga, unga. Vad sa du till Spiderman? Vad ska du göra? Vad ska du göra? Vad ska du göra? Vad ska du göra? Vem leker du? Jag är Spiderman. Han tror han kan slå ner Spiderman. Stick och dröm. Alltså det går inget bra för honom. För Spiderman, hans konto är inte jättebra idag. Nu är det Emily. Jo, läknigas, vart är ni? Ja, där är en. Vad tror du? Man får inte dricka öl. Jag har också en stampistol. Ja, där får du elektricitet. Hur känns det? Känns det att få el på sig? Vill du också? El? Du tänkte ta kort på mig. Förlåt, mannen. Du är en Spiderman-fan. Han var en Spiderman-fan. Jag är fucking Spiderman-fan. Är du en skurk? Man får inte dricka öl. Skurk. Ska du skräka till vad? Och vad ska du göra? Du har inte gjort. Skjut Spiderman, va? Fel av dig. Jag får lite el. Du också. Var ska du? Vem fan var det som sköt mig? Är han fortfarande där? Du ska dö någon gång. Och du? Varför står du stilla? Vad väntar du på? Väntar du på någon skurk, eller? Va? Svara mig innan du går upp. Väntar du på någon skurk? Jobbar du för någon skurk? Vem jobbar du för? Black nigga. Och vad glor ni på, va? Jag har sagt till dig att du inte får dricka öl. Du också. Och du, vad ska du göra? Du snackar inte ens. Vad tror ni? Det är Spiderman. Har ni inte förstått det? Vem fan sköt på Spiderman? Sköt du på Spiderman?
Skjuter ni på Spiderman? Panik. Skrik. Fattar du? Vill du dö eller? Ja, då fick du. Skjut på Spiderman. Tack hörni för att ni kollade på den här underbara videon. Och vi ses nästa gång. Tack för att ni är med oss. Och ja, tack så mycket. God afton och goodbye mina vänner. Och så ses vi nästa gång. Walla bolla. Nu ska ni inte se något.